I den här tredje och sista delen om kunskapskraven i slöjden så ska vi prata om konsten att utvärdera och slöjdens språk. Eleven kan ge välutvecklade omdömen om arbetsprocessen med god användning av slöjdspecifika begrepp och visar då på enkla samband mellan form, funktion och kvalitet. Vad tusan betyder det då? Jo, slöjdprocessen kan man säga har alltid tre delar. Planeringsdelen. Där kanske du skissar, gör en ritning, letar i böcker eller på internet efter idéer och tänker till kring det. Gör upp en liten plan helt enkelt. Det kan se olika ut. Det kan gå på 2 sekunder. Bam! Smörkniv. Eller, jag ska göra en modell av Stockholms innerstad under andra världskriget. Så, och det kan ta dig lång tid eller kort tid. Fas 1. Fas 2. Genomförande. Det är när du slöjdar liksom. När du löser problemen, när du lär dig materialen. Och sen sista fasen, utvärderingsfasen. Det vi menar med det här, att du ska kunna ge välutvecklade omdömen, det är att du i utvärderingsfasen ska kunna berätta om ditt arbete. Hur du tänkte från början, hur det gick att genomföra och om det blev som du hade tänkt. Om inte annat, varför blev det som det blev? Och det är en konst. Och det här är en anledning till att vi slöjdlärare ofta tjatar om att ni ska föra loggböcker. Och det är så himla tråkigt. Vi får skriva alla andra skolämnen. Ja, men det är ett bra sätt att komma ihåg hur man tänkte från början. Jag brukar också säga till mina slöjdelever, ni får aldrig slänga en skiss förrän arbetet är klart. Därför det är intressant. Tänk dig att du ska nörda på, du ska smida en krok till din bonussysters nya pojkvän. Då så tänker du först, du skissar på en krok, du googlar på en krok. Och så mitt i smidet så liksom råkar du slå fel. Och så blir det en konstig böj och du får en helt annan idé till vad du ska smida. Det blir inte alls det du tänkte från början. Det är intressant. Då vill jag att du ska kunna titta på din ursprungliga skiss. Det här var min ursprungliga idé. Men sen hände det här och då fick jag inspiration till att göra så här istället. Det är intressant att höra om det. För det betyder att du kan tänka och reflektera kring vad du gör. Så. Ett välutvecklat omdöme handlar om att du ska kunna berätta om din slöjdprocess. Du hade en ursprunglig plan. Du kanske gjorde en skiss, du kanske gjorde en ritning. Sen under arbetets gång så händer det en massa saker. Du kanske helt plötsligt får en annan idé, eller du blir inspirerad, eller du upptäcker att någonting inte går. Och det kommer förändra hur det blir på slutet. Det där vill vi höra om. Vi slöjdlärare. Vi vill höra om vad som hände. Vi vill höra om varför du har valt den här grejen, att den ska se ut som den gör. Vad finns det för funktion? Finns det en poäng med att en smörknivsskaft ska vara slätt? Finns det en poäng med att du ska folla innan du syr och sen vika den in och ut när du syr någonting? Vad finns det för poäng med det? Vad finns det för förhållande mellan material och den formen du har och den funktionen grejen ska ha? Varför vill du inte ha stickiga smörknivar? Varför vill du inte ha vingliga pallar? Det finns en anledning. Den vill vi höra om. Och hur har du tänkt i det? Vad finns det för samband mellan din idé och hur funktionen? Dessutom tolkar eleven slöjdföremåls uttryck och för då välutvecklade resonemang med kopplingar till egna erfarenheter samt trender och traditioner i olika kulturer. Tolka slöjdföremåls uttryck. Man kan säga så här att du har en kultur. Du kanske har flera kulturer. Och det är coolt om du låter det synas i ditt slöjdande. Så här. Allting som människan tillverkar ser ut som det gör av vissa skäl. Du har redan varit inne på. Funktionen, formen och färgen. Och det coola är att det finns massor med djurarter som håller på och skapar verktyg och gör redskap och bygger grejer. Fåglar bygger fågelbon, typ kråkor, kanske den mest intelligenta fågeln, den kan typ skapa verktyg och typ lösa komplicerade uppgifter.
Och våra närmsta apsläktingar fiskar ju liksom termiter och sådär med pinnar och lär sina barn det. Det är också kultur och det är också verktygsanvändande. Men det vi gör, vi människor, homo sapiens sapiens, det är att vi alltid har någon slags finess. Jag kan lova dig att det första vi gjorde när vi lärde oss använda stenar och utveckla dem till äggverktyg och knivar, det var att se till att det blev snitt och stil på oss. Alltså flera hundratusen år tillbaka i tiden så hittade vi redan då armband och små trä och stenpärlor och halsband och liksom, okej, okay, alla hade typ någon jävla leopardskinn över sig som kläder. Ja, men någons leopardskinn hade en viss snits och stil och en liten sjong här nere. Så är det bara människa. Vi gillar snits och stil. Det är slöjden. Så varför ser dina grejer ut som de gör? Vad har du inspirerats av? Är du gottare, punkare, hiphoppare, emo, hårdrockare, eller tycker du om smurfar eller dataspel eller Pushin the Cat? Vad inspirerar dig liksom? Varför har du Bruce Springsteen i varenda grej du slöjdar? Varför tycker du så mycket om Lady Gaga och så vidare? Låt det synas ut slöjdande. Är du medveten om vad du inspireras av? Berätta i det. Och att tolka slöjdformens uttryck kan också handla om så här att, ja, men varför tror du att slevarna såg ut som de gjorde för 200 år sedan i norra Finland? Vad hade de för kulturellt uttryck? Vad har du för uttryck nu som du inspireras av? Är det graffitikulturen? Eller är det svenska hockeyligan? Eller är det... jag vet inte vad. Det finns ju massa saker att inspireras av. Jag hoppas att de här små filmerna har varit till hjälp för dig. Lycka till. Stort tack också till Birgitta Boxberg på Blommensbergsskolan som var vänlig nog att göra pratorna.